Veckans första brev däremot kommer från Ida. Hej, jag har lite funderingar om smör. Det var väl trevligt. Vad heter det där mystiska pappret som ligger ovanpå smöret? Och ska man ha kvar det eller ska man ta bort det? 118, Eva. Jag vill komma till de som gör smör. Arla Fudsanet. Hej Annette, Anders Johansson heter jag. Hejsan. Jag har en liten fråga. Okej. Det här pappret som är uppe på smöret, har det något namn? Skyddsoblat. Skyddsoblat. Ja. Okej, en gång för alla, ska det vara kvar eller ska man ta bort det? Det är upp till var och en hur man väljer att göra. Nej, det blir inget bra svar. Vi måste komma fram till en så vi bestämmer. Ja. Ta bort, säger vi va? Ja. Så funkar det. Vi tar bort skyddsoblatet. Oblat enligt Nationalencyklopedin, osyrat nattvardsbröd. Barn som på medeltiden överlämnades till kloster eller lekman ansluten till kloster. Och då kan man ju prova att säga skydds framför de här. Det blir ju skyddsbarn på medeltiden som överlämnades till kloster eller skydds osyrat nattvardsbröd. Skyddslekman, det är som de här på Ikea som tar hand om barnen. Skyddar när de lät. Man börjar ju undra, Måns. Ja. Mm. Vad kristenheten tycker om att hamna mellan locket och smöret. Nu firar ju påven 25 år som påve här i dagarna. Ja. Han kanske har kanoniserat smör. Eller så har han kanoniserat själva pappret mellan smöret och locket så att det har blivit smörets skyddshelgon. Frågorna hopar sig, så funkar det, behöver hjälp. Vem är smörets skyddshelgon? petrifunkar@sr.se. Det här är rikstäckande Rajtan Tajtan. Och så här skriver Pia i Sörsjön. Hej, om någon ringer när man sover, det vill säga och väcker en, samt undrar, sov du? Så svarar man ju alltid, av någon anledning, nej. Trots att man sov, varför? Med vänlig hälsning Pia. Ja, det här är ju en klassiker, Måns, intressant. Ja. Samtalsanalytiker Anders Johansson tänker ge sig in under rubriken Sociala skolan. För fenomenet är ju inte alls ovanligt. Jag har valt att kalla det här fenomenet för snabblugn, Måns. Ja. Mm. Jag tänkte testa några klassiska upplägg för den här snabblugnen på dig. Okej. Okay. Så nu får vi låtsas då att du sover här. Ja. Och så ringer jag här, ring. Och så svarar du, Måns. Okej. Okay. Mm. Men ska jag skådespela att jag låtsas att jag sover? Ja, nej, bara kör. Bara svara nu. Nej, ja, men okej. Okay. Ja. Vänta lite. Mm. Jag ska komma. Mm. Ring. Hej, det är Måns. Väckte jag det? Nej. Och vips så har du ljugit där, va? Ja, just det. Då känner alla igen sig i den här situationen. Mm. Tyckte du jag var bra så? Jättebra. Mm. Och nu gör vi en ny sån här situation. Och nu känner inte du mig. Du känner mig bara pyttelite sen vi gick i nian. Oj. Och så träffas vi på stan så här. Vänta, jag ska bara... Mm. Mm. Och så säger vi så här. Mm. Hej. Hej. Hur är läget? Bra. Och vips så har du ljugit lite igen där, Måns. Ja. Snabbt och snabbt. Därför att jag råkar veta att du har sovit lite i natt. Ja. Och du är lite nervös inför ikväll. Ja, men det precis. Är TV-premiär. Det är TV-premiär. Ja, just det, stämmer. Så fortsätter samtalet så här, Måns. Okay. Så undrar jag så här, får jag låna 1500 spänn? Nej. Och vips så har du ljugit en gång till. Nej. Och du vet att jag inte lånar ut pengar till dig. Och så tillbaka till frågan, varför gör vi nu så här, Måns? Okej. Okay. Jo, vi ljuger för att vi inte hinner ta ställning till om vi har tid att diskutera. Jag ska förklara. Mm. Tiden från det att jag ställer frågan tills det att du förväntas svara med oss är så kort att du svarar innan det att du hinner ta ställning till om du vill diskutera det jag har frågat om. Fattar du? Nej. Om jag frågar dig om du sover och du nu istället svarar ja, gör det. Sover du? Ja. Ja, då måste vi helt plötsligt prata om att du sov. Och du får frågan, ska jag ringa om en liten stund och allting? Ja. Och du hade inte hunnit tänka över om du hade tid att prata om det, eller hur? Nej. För att det var så kort tid från det att du fick frågan. Ja, jag fattar. Du visste inte om du ville diskutera det, därför så räddade du dig själv med att säga nej. Ja. Så slapp du prata om det. Ja. Så om du gör så här, samma sak här som nu, jag frågar dig när vi träffas och vi kände inte varandra sen nian. Och så frågar jag hur du mår och så svarar du sisådär. Okej. Okay. Mm. Hur mår du? Sisådär. Oj, nu måste vi prata om att du mår sisådär. Ja. Och du hann inte ta ställning till om du ville prata. Nej. Och därför svarade du
att jag mådde bra. Precis, jag tror att alla har fattat. Ja. Men så tar vi då det här, ska vi se här. Hur ska vi nu göra för att undvika det här? Det är det vi måste komma fram till, eller hur Måns? Jo, vi ska fråga det som den som ska svara inte hinner tänka på. Fattar du? Ja. Så istället för att fråga, sov du? Så ska vi fråga så här. Ja. Har du tid att prata om huruvida du sover eller inte? Istället för att fråga, hur mår du? Så ska vi fråga, har du tid att diskutera hur du mår en liten stund? Nej. Och hur många ska vi fråga i den här pengafrågan om 1500 kronor? Har du tid att prata om det, att du får låna 1500 spänn av mig? Oh ja, det har jag tid att prata om. Jag vill jättegärna låna dem av oss för att jag har lite tajt på pengar. Ja, men du vet att du får inte. I morse, när jag skulle hit till jobbet, så hade jag satt veckaklockan på 7:30. Men så snusade jag 2 gånger och fick sova 12 minuter extra. Skönt. För det är nämligen så att på min veckaklocka är snustiden 6 minuter. Och frågan som jag ställer mig är, varför? Varför just 6 minuter? Varför inte 5 minuter? Man använder 5 minuters intervaller alltid annars när det gäller tid. Man säger inte, jag kommer till dig om 18 minuter. Nej. Utan man säger, jag kommer om 20 minuter. Oh ja. Eller hur? Ja. Jag började undersöka det här lite närmare. Och det visade sig att alla klockor har inte 6 minuter snus. Nej. Det är ingen standard. Nej. Utan det varierar. Ja. Det finns 5, 6, 7, 9 minuter snus och så vidare. Varför är det så här? Vänta lite annars. Det visade sig också att olika butiker har specialiserat sig på olika snustider. Va? Ja visst. Varför då? Vänta. Min teori är att det är en hemlig svensk säkerhetspolis som har delat ut snustider till butikerna. Så att Europen säljer bara klockor med 7 minuter snus. Och Lens 5 minuter snus. Ja. Stjärnumakan 6 minuter och Claes Olsson 49 minuter snus. Okej, Måns, men varför? Jo. Ja. Antag att de flesta börjar jobba klockan 9. Ja. Antag vidare att de flesta sätter sin veckaklocka på 7:30. Ja. Och 45 minuter senare, 8:15, går de flesta ut genom sin port och börjar ta sig till jobbet. Men Måns, så här är det ju inte. Nej, precis. Om alla i en stad hade kommit utanför porten exakt samma minut, så hade det blivit kaos. Bussarna hade blivit överfulla, trafikstockningar hade korkat igen hela stan. Ja. 7-Elevens kaffemaskiner hade imploderat. Ja. Hela vår civiliserade samhälle hade slagits i spillror. Därför uppfanns den varierade snusen. 9 minuters snusarna kommer ut på gatan 2 minuter efter 7 minuters snusarna, och på det sättet sprids morgonrusningen ut. Men det finns ju de som snusar mer än en gång. Ja, men det är väl bra? Nej, för om en person som snusar säg 3 gånger, så finns det en annan person som snusar 2 gånger, då hamnar de på samma totala snustid. Nej. För om du snusar 2 gånger med en 7 minuter och 3 gånger med en 5 minuter, så blir det 14 respektive 15 minuter. Och då startar till jobbet morgonfärden inte exakt samtidigt. Nej. De har tänkt på det. Du måste snusa 7 gånger med en 5 minuter för att komma upp i 35 minuter. Och då komma jämnt med en 7 minuter. Och så mycket snusa är ingen. Okej, så för att få maximal spridning och någon form av morgontrafiksmidighet, så ska det i varje stad säljas exakt lika många klockor med varje snustid. Precis. Mm. Och här kan man då sabba systemet. Ja. Om man flyttar till en ny stad och tar med sig sin snustid. Ja, det har inte med det här. Och därför finns en oskriven regel som säger att man inte får ta med sig sin veckaklocka när man flyttar. Den känner vi till. Ja. Om du trots allt någon gång ser en trafikstockning en morgon, så vet du först och främst att de som sitter där, de har samma snustid. Ja. Och för det andra så kan du ge dig på att det är ett gäng utflyttade norrlänningar som har tagit med sig sin norrbottniska snustid och fuckat upp systemet. Ja. Och i och med att det är en lite speciell dag idag,
Hon är efter fem och så här, och alla kanske inte sitter vid en dator, så har vi börjat med en lite speciell sak. Det går nämligen att ringa till till exempel en kompis eller någonting, så kan man prata om det som händer i programmet. Nu ska det handla om trafikvett. Jag är ofta ute och kör min bil ute i fjällen, och det händer att det snöar ibland. När det har snöat så blir det nästan alltid snö på alla skyltar, så man ser inte vad det står. Vad gäller? Om jag kör för fort så kommer polisen. Jag har inte sett någon skylt. Är det då min skyldighet att gå ut och torka av skylten så att jag ser den? Hälsningar David. Åsa har ringt till polisen Mats i Sveg. Hur gör man? Hur ska man göra? Hur ska man göra? Mm. Ja, det var ju ganska intressant. Och som vanligt så är det väl aldrig något rakt svar på någon fråga. Nej, för det är ju inget tak på skyltarna. Ja, men det är hur man än vrider och vänder på det hela, så är det ju oavsett så var det en som... Vad som än står i lagen. Mm. Fast man inte kan hela lagboken och inte alla regler och inte alla författningar och kungörelser och sånt där, så är det ju ens skyldighet att ta reda på det. Ja, just det. Mm. Så du menar att då är det kanske David som får ta reda på det här själv då? Ja. Om man nu ska åka den där sträckan då, vart den är i landet då. Ja. Så är det ju hans skyldighet när han åker där och veta vad det är för hastighet som gäller. Ja, just det. Så då får han åka upp först och torka av skyltarna. Ja. Och sen åka hem. Och sen åka. Ja, så kan man säga. Så funkar det. Precis, David. Inga problem. Kör dit du ska. Ta det lugnt. Håll dig på den säkra sidan. Ha med en kvast. Torka av alla skyltarna. Sen bara kör hem. Och sen så kan du köra dit du ska i rätt hastighet. Det är lätt och enkelt. Men bara för att vara på den säkra sidan så har vi dubbelkollat. Vi har ringt till polisen i Sundsvall. Ja, det är så här att innan det upprättas en hastighetskontroll, det är det han är ute efter här, så måste tjänstgörande polismän se till att skyltarna är rena från snö. Då får man sopa av dem om det är snö på dem. Och kör han för fort och skylten är snöbelagd så han inte får någon information om vad det är för någonting, då kan man inte bötfälla. Förutsättningen är alltså att skyltarna är tydligt läsbara. Okej. Så vi har alltid, vi har sop i bilen, så det, då vi är ute och har hastighetskontroll då. Då sopar vi av skyltarna om det är så att det skulle vara snö på dem. Jaha. Och vad har man för sop? Är det en vanlig kvast eller? Ja, det är en vanlig sopkvast. Ja. Men som vanlig bilist behöver man inte ha det inte. Nej. Det är alltså inte den personens uppgift att få sopa skyltar inte. Ja. Utan det är ju Vägverket som är väghållare som i första hand ska hålla skyltarna. Ja, okej. Okay. Eller kommunerna, det är de är väghållare. Och är det så att inte de har hunnit gjort det, de är ute och har någon kontroll, då måste vi... Innan vi börjar och mäter hastigheten måste vi kontrollera att skyltarna är tydliga från båda håll. Mm. Så funkar det. Och vad skönt att det gör det. För Måns, nu kan både du och jag ta ut våra kvastar ur bilen. Ja, visst. Han har legat där och varit i vägen. Ja, vid växelspaken så ligger han alltid i vägen. Mm. Dessutom, vilken bonus när det är snö. Eller annan gigga av något slag på någon skylt. Det är bara att ligga på. Det kunde ha stått 220 under snön eller geggan, eller hur? Absolut. Om du får påhälsning av polisen, hälsa inte från mig. Så här skriver Erik och Maria. Vad är egentligen skillnaden på Sollefteå och Skellefteå? Och det är kul att den här frågan kommer, den har kommit tidigare. Och allting bygger ju såklart på en missuppfattning, en dialektal sådan. Skellefteå och Sollefteå, det är samma stad, men det uttalas då av västerbottningarna, eller samerna så att säga då, lite olika. Mm. Ja, fast du Anders, jag har alltid trott att det var två olika städer. Nej, utan det är då samerna. Jo, vi får fråga Nina, hon kommer ju från Umeå, eller Kiruna, eller Gävle, eller någonstans där, Norrbotten. Mysteriet med Skellefteå och Sollefteå. Skellefteå och Sollefteå är två olika uttal för samma stad. Ja, det är många som tror det, men det är en missuppfattning. Det är faktiskt två olika städer. Sollefteå och Skellefteå är två städer som båda ligger i Norrland. Båda städerna har varsin älv som rinner genom stadskärnan. Och båda städerna har vacker natur, snörika vintrar med torr kyla och sommar med ljusa ljumma nätter. Men hur skiljer man då de båda Norrlandsstäderna åt? Så här skiljer du mellan Skellefteå och Sollefteå.
Skellefteå. Kommunen har 72 000 invånare och är därmed Norrlands fjärde största. Sollefteå. Sollefteå kommun har 23 000 invånare. Det är 49 000 färre än Skellefteå. Ingen har någonsin räknat ut var på listan över Norrlands städer Sollefteå hamnar rent storleksmässigt. Skellefteå. Hit kan man ta sig med flyg, med tåg eller med buss. Sollefteå. Hit kan man ta sig med buss. I alla fall på vardagar. Hur är kulturlivet i Skellefteå? Skellefteå har ett bubblande musikliv och kan stoltsera med popband som Wanna Dice, This Perfect Day, Dynamo Chapel och Breather. Hur är kulturlivet i Skellefteå? Skellefteband av rang är till exempel brassorkestern Schneekapell. Skellefteå har ett av Sveriges bästa ishockeylag. Skellefteå AIK har ett SM-guld och inte mindre än två SM-silver i bagaget. I Skellefteå är man också sportintresserade. Här finns en draghundsklubb och två bridgeklubbar. Kända människor från Skellefteå: Henning Sjöström, Margot Wallström, Hardy Nilsson, Theo Enqvist och Sara Lidman. Kända människor från Skellefteå: Håkan Westin, Billans bror som har vunnit Vasaloppet två gånger, den kände fotbollsspelaren Louis Figos fru Helen och Urban Bäckström, vd för skandalbolaget Skandia Liv, som har lurat pensionsspararna på miljonbelopp. En liten ramsa för att skilja mellan Skellefteå och Skellefteå. Skellefteå med skeljud. Schangdobelstad med svung. Sollefteå med S-ljud. Solkig, sovande småstad. Sammanfattningsvis är Skellefteå en lagom stor, levande stad med rikt kulturliv, medan Sollefteå är en ganska charmig men obetydlig mindre stad. Fast skillnaden är rätt marginell och teoretisk för övriga Sverige. I praktiken har man ingen större anledning att skilja dem åt. De är båda typ städer, typ norröver. I teorin är det alltså olika städer. I praktiken då, så är det väl samma stad. Ja. Nina själv kommer ju från Umeå, som ligger alldeles strax norr då om Gävle. Gävle där samerna i sina karaktäristiska lusekoftor bor. Här har vi en fråga från Rickard och Lund. Hej Anders och Måns. Jag har länge funderat på det här med solskyddskrämer. Om jag har en kräm med solskyddsfaktor 2 så kan jag vara dubbelt så lång tid i solen som om jag inte hade någon solskyddsfaktor alls. Motsvarande solskyddsfaktor 15 kan jag vara 15 gånger så lång tid i solen. Men om jag först tar på mig solskyddsfaktor 2 och sedan är en 15, kan jag då vara antingen 2, 15 eller 15 plus 2, 17 eller 8,5, 15 plus 2 genom 2 eller 30, 15 gånger 2 så länge i solen? Rickard, det här är svårt. Olle Norén har kollat upp, eller jag kan säga han inte bara kollat upp utan han har lite mer tjatat på en kvinna som arbetar på apoteket. Om jag har en tvåa, solskyddskräm 2, ja, och smörjer mig med den, då kan jag vara dubbelt så länge i solen som, ja, och om jag smörjer in 15 så kan jag vara 15 gånger så länge om jag smörjer mig ordentligt. Ja. Kan man blanda de här? Om jag tar först 2 och sen tar 15 ovanpå så blir det 17. Ja, du, det är väl tveksamt om man kan tänka så. Då är det bättre att ta en solskyddskräm som är, ja, om man nästa steg är kanske 25 då. Men om jag inte har det, om jag är i öknen liksom och har bara shorts på mig. Okej, okay, då skulle du ha haft 35 redan från början. Ja, men det hade jag inte, jag packar fel liksom. Okej. Okay. Och jag har 15 och har 2, kan jag tänka så, okej, jag tar 15 och sen 2 så blir det lite mer. Liksom. Ja, kanske. Kan jag inte ta 15 och sen 15 en timme senare ovanpå och räkna med att jag har 30, eller kanske om man svettat lite, typ då har jag 25.
det är ju tänkt att lägger man på tillräckligt mycket så ska 15 hålla i 15 gånger längre tid alltså. Och då får man väl säga att det måste bli nästan som att det fyller på. Om du lägger på, ja, ganska tätt på igen då, att lägga på lite till, så får du ju mera skydd ändå. Typ 30 då? Ja, eller ja, 25 eller vad du säger, ja, någonstans där. Men att man kan ju, man måste ju pröva sig fram. Ja, just det. Och se. Då ska man kunna ta 4 typ 8 gånger. Jag är osäker när du säger så här, för det känns det som att säger jag det och du tror på det och det är fel, då känns det som att jag har sagt väldigt fel. Det är mest teoretiskt det här liksom, så ja. Jag kommer inte springa ut i öknen med 8 gånger 4. Nej, precis. Men teoretiskt sett, om jag lägger på 8 lager av 4 så kommer jag väl, om inte till 32, så kanske till 24 då. Ja, något mer måste det ju bli för att du lägger på den. Men jag tycker det låter lite knepigt egentligen att lägga på så. Men att frågan är hur mycket, för det blir väl mättat också. Man kan ju inte lägga på kräm. Det blir väl omöjligt att ha på sig 8 lager om man säger. Ja, just det. Så man får väl tänka logiskt liksom när det gäller det där också. Ja, just det. Så funkar det. Hoppas vi. Vad ni har hört är sant. Hoppas vi. Med andra ord, ett svar som man har tjatat sig till. Det kanske inte är helt. Eller jag säger så här. Vi får ändå ta det försiktigt i solen. Absolut. Så säger vi. Absolut. Någonstans kanske har forskat. Eller skrivit en dikt i ämnet solkräm i skikt. E-posta oss gärna. Du, angående vårt solskyddsproblem här. Mm. Så här skriver man under signaturen Campingkungen. Eftersom att solkrämen med 2 i solskydd bara består av 2%, kanske med solskydd, är resten kräm. Den med 15 innehåller 15% solskydd, resten kräm. Om man blandar sig 2 i 15 så får man 17 i solskydd. Men 17% av 2 liter är bara 8,5. Det vill säga solskyddet är bara 8,5 om man blandar. Aha! Jag förstår. Så ligger det nog till. Nej, nej, nej. Man får inte ökat solskydd genom att smörja på flera solkrämer med olika faktorer eller samma faktor flera gånger. Man kommer inte få det man kommer få det solskyddet som den solkrämen med högst faktor har. Jag tänker inte förklara för det är för invecklad kemi för att ni ska förstå, men det är helt säkert. Med väldig hälsning, en som vet. Nästa timme så ska vi prata lite om vad de... Det är för svårt, tyckte hon, för oss det här, Måns. Ja. Ja. Och det är bara att erkänna, sommaren är slut, eller hur, Måns? Ja. Mm. Och jag tänkte att det kunde passa med en liten sommaranekdot. Mm. Mm. 2 vänner till mig och jag tänkte att vi skulle träffas lite under sommaren. Det är så sällan vi ses, men vi kunde inte riktigt bestämma oss för vart. De bor i Stockholm och jag i Malmö. Ja. Så vi bestämde på mitten. Och vi bokade vandrarhem i Kalmar. Jättelyckat. Det var trevligt och var neutral mark. Och vi kände ingen och kunde ägna oss mycket åt varandra. Sådär. Så det är ett litet tips. Det blir som att åka på läger fast man är vuxen. Sådär. Vad härligt. Mm, vad härligt. Över helgen sådär. Och så kom söndagen och vi ville hitta på något kul även på söndagkvällen. Och fick ett tips. Ni ska åka till Borgholm och Strand Hotell. Det är världens drag. Fick vi höra. Sagt och gjort. Vi åkte dit. Och vad folk, Måns. Helt osannolikt. På kajen, i bilar och inte minst i båtar. Och här såg jag ett intressant fenomen. Ja. Båtarna. Folk satt i sina båtar och spelade skoter. Ni vet, den tyska teknogruppen. Ja. På väldigt hög volym. Ja. Det var bara det att de hade vänt högtalarna utåt. Mot kajen där vi andra gick. Det var jättefiffigt. För de har ju redan hört låtarna antagligen. Ja. Så fick vi andra höra den. Som ett utedisco. Ja, fast ändå inte på något sätt. Det var bara en liten avvikelse. Vi kom fram till det här stället. Strandhotell. Stället i våra drömmar på något sätt. Och här var det kö. Ja. Och nu snackar jag kö. Och jag lovar utan att överdriva att det var 500-600 meter kö. 500 meter kö av sommarmänniskor. Såna här snygga, vältränade killar i linne jeans och någon enkel loafers. Väl sminkade tjejer som klätt upp sig allt de någonsin kan i på tok för lite kläder. Ja. Du känner din stämningen, Måns? Ja. 500 meter ja. Kö. Ja.
Då får vi höra. Stället är redan fullt. Det är en ut, en in som gäller. Ja. En hundradel av den här kön kommer komma in. Ändå står de där. Vi tänker att det här måste vara något alldeles speciellt. Vad är det som lockar sådant? Vi smög runt och tittar in liksom på baksidan. Vi känner det var lite spännande, va? Ja, ja. Och där är nu ute i veranda. Ja. Där står ett coverband och spelar. Oj. Och det är världens drag. Oj, oj, oj. Och det är sån allsång och folk skrålar med. Och jag hör inte riktigt texten. Nej. Men jag känner igen låten. Ja, ja. Vad är det för låt? Och då kommer jag på det. Ja. Det var den här. Bumbibjörnarnas ledmotiv. Vilken överraskning. För mig. Här står tusentals fullvuxna människor, lite välklädda, lite små, fulla, vältvättade och längtar efter att få betala 100 spänn för att få sjunga med i ledmotivet till en serie om små, snälla, rosa nallar som äter bumbibär och räddar andra nallar från elaka drakar. Och studsa. Mm. Är det inte lite märkligt? Jo. Mm. Dagens ungdom brukar man höra, de slåss och bråkar och knarkar. Ja. Man börjar ju undra om det är så. Jag tror inte det är så. Nej, de tittar på tv. Ja. Och det är inte så att jag sitter här och tycker att jag vet bättre och vad larvigt. Jag vet hur det är, man har druckit lite. Och det är jätteroligt att få skruva med i någonting man känner till. Ja visst, absolut. Absolut. Det är bara det. Att jag så gärna skulle vilja komma på den där strandvälträdda, klädda, snygga killen i båtägarskor och lejonmanfrisyr. I böjda, gula, trendiga solglasögon. Framför tvn och en hyrfilm, Bumbibjörnarna. Eller Fabbo Fippes skafferi. Eller Teletubbies. Så funkar det, har en interaktiv ruta. www.sr.se/p3. Carl skriver så här. Why oh why sparkar folk på däcket när de är spekulanter på en bil? Var kommer det ifrån? Vem började med det? Som jag ser det kan man inte få ut någonting av att göra så. Och Åsa har åkt ut och träffat 2 bilmekaniker. Ja, tjena, jag sitter här då vid en bilverkstad någonstans i Skåne längs med en väg med 3 siffror i. Och jag har hittat 2 snubbar med vackra armar. Snygg tatuering. Det blåser tidningar överallt. Varför sparkar folk på däcket när de är spekulanter på en bil? Har du sett det? Ja, jag har sett ofta. Då tänker jag att de vill nu kolla så att det inte är punktering på just det däcket som man sparkar på. Eller så är folk bara jävligt dumma och korkade helt enkelt. Mm. Jag gör ju det, jag sparkar ju, men jag vet inte varför jag gör det. Det där med att jag sa att folk är korkade, det kanske inte innefattar dig. Jag vet inte vad du har för åsikt om att du sparkar på däcken. Men din polare hade ju någon idé om vad det här beror på. Kan inte du flänga ur det där? Det är för i förr i tiden så kollade de ifall hjullagret var okej på hjulet. Och hur upptäckte man att det var fel på det då i så fall då? Det klonkar om det var fel på hjullagret. Det klonkar om det är fel på hjullagret? Just precis, men det gjorde de förr i tiden. Idag är det inte lönt, men folk tror att de fortfarande kan känna det på samma vis. Men det går inte. Jag hade en egen idé om att hästar har ju 4 ben. Och förr när man skulle köpa en häst så kollar man ju att hovarna och benen var okej, så att det hade legat kvar över till bilen. Får man sparka hästarna på benet, menar du? Nej, man kan ju inte lyfta på däck. Så funkar det. Det finns alltså 2 svar. 1, folk som sparkar på däcken är dumma och korkade. Eller 2, de tror sig, observera, tror sig, kolla om hjullagren fungerar. Och det här är ett nedärvt beteende då, som jag förstår det, från gamla bilar. Eller hur, Måns?
Nej, men så uppfattar jag det också. Och då undrar jag om det finns fler såna här nedärvda beteenden som vi pysslar med. Saker som vi gör i onödan. Jag har kommit på tre, vill du höra dem? Ja. Mm. Ett, det är många som står med tummarna i armhålan så här. Som om de har på sig hängslen. Oh. Det har de inte. Nej, det har de inte. Helt i onödan, tummarna i armhålan. Ja. Det är många som kollar bromsarna när de köper en ny cykel. Helt i onödan. Ja. Mm. Andra bugar sig för kungen. Helt i onödan. Han är rest från före, precis som jullagren. Och han troligtvis också en sån som kollar jullagren på däcken genom att sparka på dem. Vi är väldigt glada, till och med mycket glada för alla frågor vi får in. En del är lite lurigare än andra. Nu måste jag få reda på hur det funkar. I polisfilmer ser man ofta i förhörsrum att de har en spegelvägg. Skurken ser bara sin spegelbild, men poliserna bakom väggen kan se skurken genom spegeln. Vad skulle hända om man placerade två sådana här speglar mot varandra och ställde sig bakom dem? Vad skulle man se? Oändlighet? Ingenting? Svart? Jag har funderat mycket länge på detta. Om inte ni tar reda på det så tvingas jag snart köpa två sådana här, säkert mycket dyra speglar, och testa själv. Tack och hej. Filip Majewski är det som har fått problem. Och det är en svår fråga. Och Ola, ja. Du har tagit tag i den här. Ja, det är en komplicerad fråga. Jag har jobbat mycket med det här inslaget. Först ska jag berätta lite om det här med spionspegel, hur det funkar. För att få den till att fungera så ska du stå i ett mörkt rum och titta in i det ljusa rummet. Det är då spionspegeln funkar. Och då tänker vi så alltså att du står i mörkt rummet, tittar igenom spionspegeln. Mm. På motsatta väggen där så är det en annan spegel. Ja. Och den speglar tillbaka mot spionspegeln. Vad ser du då, va? Mm. För att göra lite enklare, tänker jag att vi har en 100 kvadratmeter stor spegel. Så man ser liksom inga vägg och inga tak och inget golv och sånt. Utan du ser bara spegel. Det är spegelbilden vi är ute efter. Alltså. Mm. Och jag har ringt de som kan mest om spionspeglar i Sverige. Mm. Holms glasmästeri i Visby. Holms glasmästeri. Du vet sådana här spionspeglar som man har i förhörsrum i amerikanska filmer. Ja. Om jag står i det här mörka rummet så att säga, tittar in i det ljusa rummet. Ja. Och på andra sidan så är det en spionspegel också. Vad menar du nu? Alltså om han står och speglar sig och tittar åt ditt håll, menar du? Ja, just det. Men bakom honom så är det också en spionspegel. Ja. Eller en vanlig spegel kan det vara. Ja. Om vi tar bort den här killen och tar bort golvet och tar bort taket och väggarna. Ja. Så jag bara ser genom en spegel på en annan spegel. Ja. Vad ser jag då? Ja, det måste jag fundera på. Vad fan ser du då? Du ser alltså en spegelvägg. Så den reflekterar spegelbilden? Ja. Som är? En spegelbild av den spegeln. Som speglar en spegelbild? Ja. En spegelbild. Du ser en spegelbild. Så funkar det. Svåra frågor, raka svar. Du lyssnar på PT. Håll an här, Ola. Det där är väl inget svar. Alltså, det är ju frågan. Mm. Alltså, hur ser en spegelbild av en spegelbild ut? Och då blir ditt svar som en spegelbild av en spegelbild. Jag tycker inte att det håller. Du tycker det haltar liksom? Ja, det tycker jag. Ja, jag hade på känn. Så jag fnurrar lite och så ringde jag upp det här Holms glasmästeri i Visby. Spionspeglarnas mästare. Men jag ser inga väggar, jag ser ingenting, inget tak, inget golv. Jag ser bara den motsatta spegeln. Nej, du ser allt annat. Om du har väggar och tak och grejer. Ja, men jag har inte det, utan det här är en typ 100 kvadratmeter stor spegel som jag ser igenom. Jag ser inte ut ur kanterna. Nej. Jag ser bara spegelbild. Ja. Nej, då vet du fan. Det där vet du. Det, jag undrar om inte det blir en sån där effekt att det blir som att du har... Du ser det som en lång gång, va? I sektioner. Okej. Okay. Så att du säger det sektionvis och så mindre och mindre och mindre och mindre, va? Så tror jag det ska bli alltså. Som en lång gång, där är svaret. Man ser mindre och mindre kuber. Fast... Så funkar det. Svåra frågor, raka svar. Du lyssnar på Peter. Stopp, Ola. Fast, nu hade vi ju spegel och 100 meter åt alla håll här. Ja, just det. Vi har ju liksom inga kanter. Det finns ju spegel åt alla håll. Det finns inga sektioner i spegelbilden. Det här håller inte. Man kan inte få den effekten. Nej, just det. Det är en klurig fråga alltså. Mm. Du kanske kan tala lite vidare med de här Holms glasmästeri i Visby. Just det. Mm. Det blir ju, för att det som blir mindre och mindre är ju ingenting, för jag har inga kanter liksom. Men jag menar liksom, alltså denna spionspegeln är 100 kvadratmeter så. Mm. Och spegeln mitt emot är 100 kvadratmeter. Mm. Ja, det är svårt alltså. Vad fan, det kanske bara, men jag menar du har ju ett ljus emellan. Eller jag säger inte ljuskällan, men det kommer in ljus.
Ja, men då måste det väl bli så att du säger bara ett ljus. Och så ingen spe... Ja, ja. Du säger ett ljus. Så funkar det. Svåra frågor, raka svar. Du lyssnar på P3. Mm. Jag håller inte heller, va? Nej. Oh. Vill du veta vad du har kommit fram till hittills, Ola? Ja. Du har kommit fram till att alltihop blir någon slags jävla lampa bara. En lampa. En 100 gånger mer 100 meter stor. Någon lysande vägg bara. Lysande. Ska jag titta i min spionspegel eller på min stora lampa? Och jag tar den här. Nej, det var lampan. Jag tycker inte det här håller, Ola. Nej, det håller inte. Nej. Okej, jag fixar det här. Sista vändan. Nu kommer det riktiga svaret, va? Mm. Och då har jag pratat med de här Holmsglasmästeri i Visby. Men vad är det du vill, du vill veta vad det blir för spegelbild? Ja, precis. På ingenting? Precis. Ja, men då blir det väl ingenting. 0+0=0. Om jag inte har någonting som kan spegla sig i en rute, då finns det ju ingenting att säga. Nej. Så att det borde ju bara bli som en... ett ljusrum utan väggar eller vad man ska säga. Ingenting, helt enkelt. Okej, jag tackar så mycket. Pröv det. Okej. Ja. Hej. Hej. Så funkar det. Mm. Efter mycket om och men, Ola, så har du kommit fram till... Du har kommit fram till ingenting. Ingenting. Mm. Det är ett bra svar. På vissa sätt. Tack så mycket. På andra är det inte ett bra svar. För du som har 200 gånger 100 meter stora spionspelar, du kan väl ta kontakt med oss. peterfunkar@snabbla.sr.se. När man står runt bålskålen får man ofta höra att det är frukten som innehåller mest alkohol. Kan det verkligen vara så, undrar Pontus i Göteborg. Mm. Och Åsa ringde till dem som verkligen måste veta det här. Mm. Sällskapet Länkarna. Jag har varit med vid några sådana tillfällen ute där de har den här välkomstdrink. Och just det. Det tar jag aldrig när, eftersom jag inte vet vad det är. Nej. Det gör jag inte. Man ska ju fan i det helt enkelt. Så funkar det. Ge fan i frukten. Ge fan i frukten. Du vet inte vad det är för frukt. Nej. Särskilt den där gula som ser ut som en stjärna. Nej. Om du däremot vet om spriten sitter i den här stjärnan, skriv till p3funka@sr.se. Och vad är det för en värld vi har fått? Jag tänker givetvis vad som står på, vad som står i dagens Metro. Tusentals badande, skrämda av gäng. Och det är alltså hotfulla ungdomsgäng som har tagit sig in på äventyrsbadet Aquakul. Ungdomsgängen tog sig in genom att storma entréspärren. Oj, det här väcker ju en hel del frågor, eller hur, Måns? Absolut. Inte minst frågan, när byter de om? De stormar in och så byter de om och sen badar de. Eller är det så att de har bytt om innan så de stormar i badbyxor? Nej. Eller så tror jag att de har gjort klassiken att de har badbyxorna under. Okej. Så de stormar in och så tar de av sig, lägger byxorna och sen så stormar de vidare ner och badar. Fast då är det ett problem, då måste de ha en stor hög med ungdomsgängsbyxor. Och då kan man lätt ta reda på vem som hör hemma i det här ungdomsgänget. Ja. Så antagligen så är det så här. Ja. De har badbyxorna under. Ja. Och så stormar de in. Ja. Och så klär de av sig. Och så stormar de direkt ut till kassan. Så växer de till mynt. Och så stormar de tillbaks in. Och så badar de. Ja, du menar att de låser in sina byxor i skåpet. Och så stormar de ut och badar. Ja. Precis så. Och sen är de in i badet. Och så stormar de in i bastun. Slappa en halvtimme. Ja. Antagligen. Och sen stormar ut. Ja, och badar lite. Tvättar sig lite. Ja. Och så bara stormar de iväg till bubbelpoolen. Och där kanske de tvågar sig lite till och sådär. Ja, slappa och koppla. Vad är det för en värld vi har fått? Det här är rikstäckande Raitan Taitan. In i studion, vad trevligt, har vi fått Ola Friskusmärket Norén, vad kul att du är här. Hejsan. Hejsan, vi har fått en fråga från Andreas Jonsson. Hur är det att bo i Stuvsta?
själv bor Andreas i Kista. Det här intresserade du dig för, Ola? Ja, det gjorde jag. Det är en jättesvår fråga att svara på. Jag känner ingen i Stuvsta, va? Nej. Men jag har ringt runt till slumpmässigt utvalda människor i just Stuvsta. Jag vill vara tydlig här. Mm. Stuvsta ligger väldigt nära Huddinge. Mm. Faktum är att det ligger i Huddinge kommun, så det är inte riktigt lätt. Hur är det att bo ute i Stuvsta? Hur är det att bo ute i Stuvsta? Det som ligger i Huddinge kommun. Ja, Bosse. Hej Bosse, Ola Norén heter jag. Hej. Hej. Hur är det att bo i Stuvsta? Ja, alltså, jag bor ju egentligen inte i Stuvsta. Det räknas att det är Huddinge. Jaha. Hur är det att bo där då? Jo, det är bara bra, hörru. Ja, men vad skönt. Ja. Så är det att bo ute i Stuvsta. Så är det att bo ute i Stuvsta. Så funkar det. Mm. Ja. Går du inte lite snabbt på Ola här? Han säger väl ändå rätt tydligt att jag bor inte i Stuvsta. Tycker lite märkligt av dig att slå fast att så här är det att bo i Stuvsta. Ja, som jag sa innan, det är väldigt nära Huddinge, va? Stuvsta. Mm. Men som svar är det här svajigt. Ja, det svajar lite som en flaggstång. Då får vi göra så här att vi ringer lite till. Mm. Då har jag bara en fråga innan vi ringer igen. Får vi höra den här lilla melodin innan? Det kan jag lova dig att du får. Hur är det att bo ute i Stuvsta? Hur är det att bo ute i Stuvsta? Det som ligger i Huddinge kommun. Linda. Hej Linda, Ola Norén heter jag. Aha. Hur är det att bo i Stuvsta? Nu bor ju jag i Fullersta. Är det långt från Stuvsta? Nej, det är det väl inte. Hur är det att bo i Fullersta då? Hur det är väl lugnt och skönt. Trivs bra. Tack så mycket. Så är det att bo ute i Stuvsta. Så är det att bo ute i Stuvsta. Så funkar det. Lugnt och skönt i Stuvsta. Fullersta. Yeah. Det är inte Stuvsta. Fullersta eller vad fan det blir. Mm, Stuvsta. Hon sa, jag bor i Fullersta. Mm. Vad sa hon att hon bodde i, Ola? Ja, hon sa Fullersta. Fullersta ligger i Huddinge kommun. Det är inte så lätt det här faktiskt. Nej, det är svårt. Det är svårt. Som svar är det dåligt. Du, innan hon sa att hon bodde, eller efter att hon sa att hon bodde i Fullersta, fick vi höra lite melodi. Ja, just det. Nu ska vi ringa igen. Mm. Innan vi ringer igen får vi höra den här melodin igen. Jag kan lova dig att ni kommer få höra den melodin igen. Ja. Hur är det att bo ute i Stuvsta? Hur är det att bo ute i Stuvsta? Det som ligger i Huddinge kommun. Hallå? Hej, Ola Norén heter jag. Hej. Hej, du, hur är det att bo i Stuvsta? Jag bor i Huddinge, så jag bor inte i Stuvsta. Okej, tack så mycket. Ja. Hej då. Hej. Hejsan, vill du bo i Stuvsta? Ja visst, men jag vet inte vilket Stuvsta du menar. Nej, jag menar det är Huddinge kommun. Helt ärligt, korten på borden, det är skitsvårt att hitta någon som bor i Stuvsta. Det är mest en sommarstad. Ja, just det. Nu säger jag så här. Ja. Huddinge kommun. Där är det bra. Det är bra. Ja. Stuvsta specifikt. Jag vet inte riktigt än. Bor du i Stuvsta? Har du en dator och vet hur det är att bo där du bor? Ring till någon.